Uppgift 16, att säga den. En odlare har 100 äppelträd och 60 päronträd. Hur många procent av träden är päron? Så vi tittar först på A. Så har vi 100. Där är 60. Där är det 160 stycken. Och trädet, så andelen. 60. Av 160. Så om vi tar med 20, med 20 där, så har vi 30 av 80. Nej, 3 av 8. Och om jag kanske kan göra här. Här. Den här, en fjärdedel, är 25%, men om jag tar bara en halv av 25%, det är 12,5. Så har vi 0,3. Jag ska sudda bort där, därför ni blir förvirrade annars. Så har vi 3 åttondelar igen. 0,3. Därför att så har vi där 30, 24 då. Så har vi, vad blir det resten då? 24, 6. Yeah. Så har vi 7, 56 är det. Så har vi 4. Så multiplicerar vi med det med 100% så får vi 37,5%. Ja, just det, det här är med miniräknare. Så ni får använda miniräknare också. Jag trodde det var utan miniräknare. B. B, vad säger den? Han planterar 20 päronträd till, så har vi 160. Där är 20, blir det 180. Och då har vi andelen. Hur många procent är det päronträd? Så har vi från 60, blir och 20 till så blev det 80 av 180. Dividerar vi igen med 20. Ni kan naturligtvis använda miniräknaren och så är det 4 niondelar då. Så. Och 4 niondelar är 4 dividerat med 4 dividerat med 9 är 44,4. Så 0,444 ungefär. Så har vi 44,4%.